fixar kroppen med GVG. Så ta oss med på eventyr. Här kommer Vicke. Vicke, Vicke. Han är vår stjärna, Vicke, Vicke. Vicke, Vicke. Använder hjärnan, Vicke, Vicke. Vicke, Vicke. Se till att fienderna flyr. Vicke, Vicke. Tors vrede. Du måste vara väldigt försiktiga, vördnadsvärde lille viking. De här bambupinnarna kommer långväga ifrån. Ända från drakens land. De är extremt unika. Och väldigt ömtåliga. Kan ni öka lite? Vi vill vara tillbaka i flak innan mörkret faller. Vart har Vicke tagit vägen? Vicke! En stulen säck. Två stulna säckar. Vad är det som kommer efter två? Kapten! Åh, oh, det kokta kolja! Nu måste jag räkna en gång till på grund av dig! En, två, två, fyra såklart! Efter två kommer fyra! Vi kan sikta högre, kapten. Halvar återvänder till flake med ett synnerligen begärlig last. Ditt ogina ostron! Jag har planerat att du ska behålla allt för dig själv och du säger inte ett ord till mig. Ah, jo, det tänkte jag visst, kapten. Jag har en... Du har en plan. Vi följer efter Halvars långskepp och plundrar det ute på öppna havet. Min plan är kalas! Inta positioner! Runorna säger att din son är... Titta, pappa! Där! Jaha! Var var du på? Jag köpte några... Snåra små pinnar? Hmm. Och hur mycket fick du betala för dem? Ett stort guldmynt. Var det piraten som sålde dem där? Du har blivit dragen vid näsan av någon riktigt skojare. Det har jag inte alls. Det blir en fin överraskning åt Ylvi och mamma. Glöm det, pojk. Vi ska lätta ankar. Lägg ut kursen mot flake! Mm, jag kan redan känna doften av Ylvas isterpaj. Med den här farten kommer vi att vara i flake lagom till middagen. Ja, vår resa hem beledsagas av gynnsamma järtecken. Guden Tor skänker sitt beskydd. Vi ska platta till dem till små sjötungor. Gorm! Din odugliga gamla havsräka! De gick på grund! Min geniala plan fungerar helt perfekt! Oroa dig inte, Vicke. Vi har varit i värre blåsväder. Lilla pappsen, långskeppet sitter ju fast som berget här på klippan. En riktig viking ger aldrig någonsin upp ens i de värsta lägena. Titta nu! Nu tar vi tillsammans, vikingar! Hmm.
Ro för fullt! Full fart framåt! Nu ska vi inte tappa modet, mannar. Tor, Oskar som blixtens gud kommer snart att undsätta oss. Nu sitter vi alltid i soppan ända upp till hjälmhornen. Ja, får vi höra mistluren någon gång? Jag kommer på något bättre, lilla pappsen. Lyckligtvis så har vi min son här. Tack vare honom hör de oss hemma i flaken. Min plan fungerar verkligen helt perfekt. Nu kommer de där skeppsbrutna landkrabborna att be oss att plundra deras skepp. Ett skepp! Vi är räddade! Jag sa ju det. Tor undsätter alltid de skeppsbrutna. Under Tors vingars beskydd. Satan. Åh nej, Sven den förskräcklige! De tänker attackera oss! Oroa dig inte, pojk. Sjöfararnas regler är enkla. Han måste komma och undsätta oss. Min kista! Nej, ta bort den! Så skräp den är ingenting värd! Sven! Du har stulit hela vår last, så kan du dra loss skeppet nu! Sven, den förskräckliga, har ingen respekt för någonting! Kasta loss! Urgar! Vad var det där du sa om att guden Tor beskyddar oss? Följ med mig! Nu hänger det på dig, lilla pappsen. 1-2 testar, 1-2. 1-2 testar. Sven! Detta är Tor som talar till dig. Hör du mig där nere, Sven? Sven, du kommer aldrig att lyckas undfly min vrede. Du ska nog få se hur jag bestraffar dem som överger skeppsbrutna sjöfarare. Tor, vad är det? Du kan inte skrämma mig, Tor. Jag är Sven den förskräcklige. Sitt inte bara där som små havstulpaner. Ta upp mina åror. Vi ska ta oss härifrån. Tor, visa oss någon. Ni ska inte vara rädda. Det är bara ett trick. Kom och titta. Sven, respektera sjöfararnas lagar! Till min vrede kommer att vara så fruktansvärd att en nedmald kolja som mitt vrede kommer att framstå som en välsignelse för mig! Vi är tvungna att återvända och rädda långskeppet! Kan ni lugna er? Vi är väl pirater, eller hur? Gnälliga rödmaneter! Om du inte seglar tillbaka till de skeppsbrutna sjöfararna, så ska jag förvandla ditt skepp till aska! Vi gör allting som du ber om! Va? Vad sa du? Det är jag som ger alla order på skeppet här! Dra loss långskeppet från revet och återlämna allt stulet gods till de tappra vikingarna! Och lägg dit ert guld, så raderat er skuld. Endast då, så undslipper ni min vrede. Stopp! Sen här började gudar ge order på mitt skepp. Vänd genast om! Kan ni sluta? Oh!
Sluta! Ni slutar med det här! Stopp! Halt! Sluta! Ge hit den där! Det är mitt byte! Det är mitt! Och ni två! Ni är mina! Släpp loss mig! Nu släpper ni mig omedelbart! Tack igen, Sven! Jo, en liten sak till! Tor, hälsa, farväl! Din förfjättrade långhals och ditt barbariska blödjur! Det här ska du få för! Jag är hungrig, Vicke. Oj, det är så otroligt vackert. Det ser ut som massor av stjärnfall. Jag visste att du skulle gilla det, Ylvi. Rören kommer från ett land långt, långt borta. Kina. Ja, den där uppfinningen var verkligen värd ett guldmynt. Eller hur, lilla papsen? Haha, min lilla rackarpojk. Det är ingen tvekan om vems grabb du är. Och nu! Nu äter vi! En isterpaj står och väntar! Hurra! Och länge lever isterpajen!